För mig är samarbetet inom familjen viktigt, unikt. Det är någonting vi ska vara stolta över. Men då måste vi också känna till allt som görs. På familjedagen så får du helheten. Så anmäl dig, så ses vi den 3 juni. Hej, med tanke på att det är krig i Europa just nu så tycker jag det är ännu mer angeläget att värna vår demokrati, men också vårt fina samarbete i familjen Helsingborg. Så därför hoppas jag att vi ses på familjedagen som ju kommer att gå av stapeln här i juni. Och det är första gången vi ses och möts så här politiker och tjänstemän från olika kommuner och olika verksamheter. Och jag ser verkligen fram emot att få lära mer om allt som vi gör i samarbetet. Och vi gör väldigt många bra saker tillsammans. Så jag ser också fram emot att träffa just er. Så anmäl dig redan idag och så ses vi på familjedagen i Helsingborg. Vi ses!